Jesper Blomqvist och Alexandra Schauman. Hej! Jag tänkte väldigt länge när de ringde och frågade mig om jag skulle vara med i Stjärnor på is. Det tog någon 3-4 veckor innan jag hade bestämt mig. Du drar in så att jag både benarmen. Det är då du får upp farten. Jag hade nog trott lite lättare eftersom jag hade åkt en hel del hockeyrör när jag var liten. Men jag hade mindre hjälp av det än jag hade förväntat mig faktiskt. Bra! Ja, jättebra! Det är blodigt allvar nu och Jesper vill ju verkligen och vi tränar. Det är verkligen inget lätt. Oj. Ja. Du får inte ihop fötterna menar du? Nej. Jag hade ju en dröm och det var att kunna göra en piruett. Det är på något sätt något som jag alltid önskat. Det ser så läckert ut. Även om den inte är helt perfekt ännu så kan jag i alla fall snurra runt. Och du gör hopp som inte har någon namn. Jesper Lilles lilla skutt. Hakan upp, blicken upp. Att ha haft Alexandra som ispartner har ju varit helt underbart. En extremt proffsig tjej ända ute i fingerspetsarna. Och hennes entusiasm och energi ute på isen har verkligen smittat av sig på mig hela tiden. Flera av de lyften jag har gjort med Alexandra, de hade jag inte alls trott att jag skulle kunna klara av. Och jag tvekar nog fortfarande ibland om jag verkligen klarar av dem. 27,5 poäng och ledning! Det här äventyret, det blev som jag hade föreställt mig. För jag hade höga förväntningar, fast ännu bättre på alla håll och kanter. Och av alla klassiska nummer som Jesper och Alexandra har bjudit oss på så har ispanelen valt ut, vad då Christer? Thriller. Såklart. Ett välkomponerat program. Och så var det lite kul också för vi var lite oeniga hur pass bra han egentligen var. Så att vi får ju se om vi blir eniga ikväll. Det ser vi jättespännande. Här är de, Jesper och Alexandra. De inte använde sin rekvisita tillräckligt mycket, sina hattar. Men här både kastade de ju framåt och åter och använde dem flitigt. En riktig dödsspiral framlänges på innerskär. Där och två på så ett snyggt samspel. Läcker åkning sida vid sida, riktig paråkning. Härliga skär. Och slutpåsen var ju också väldigt tuff tycker jag. När han snor runt så här och sen bara droppar ner Alexandra. Boinks. Jesper och Alexandra, gud vad ni flåsar efter det här numret. Det var lite jobbigt. Är det här det mest fysiskt krävande som ni har gjort under hela säsongen? Nej, det finns nog ännu värre program. Men vi gav allt. Ni gav allt, ja. Och vad hände där med hatten? Ja, men typiskt, jag som är fotbollsspelare, man ska inte klacka när det är viktiga matcher. Jag ville bjuda lite extra ändå. Jag förstår, kanske är det så att... Titta, du fick ju... Men det kanske är så att summan av talang är konstant och nu när du är så bra på skridskor så kanske bollsinnet bara flyger ut. Det ryms inte så mycket här inne, menar du? Det ryms inte så mycket här inne, menar du? Nej, kanske. Förra gången så fick ni 23 poäng för det här. Vi ska se om de är överens den här gången.
Fredrik 5,5, Lotta 5,5, Christer 5,5, Emanuel 6,0 och Britta 6,0. 28,5 poäng. Snyggt, hörni! Poängrekord, hur känns det? Ja, men det är fantastiskt. Poängrekord för er, men ändå. Ja, precis, för oss, och det är underbart. Det är jättefint, och hatten sitter som den ska, verkligen. Vi ska höra hur de motiverar. Ja, Emanuel 6,0. Det här är ett fantastiskt nummer som har allt. Jag älskar att använda din bollkänsla här i programmet. Alltså det spelar ingen roll att du liksom missar den här lilla kicken med hatten. Det är så otroligt skönt och sån glädje. Jag bara vill upp och dansa när jag ser det här. Gud vad härligt. Britta, du har också höga poäng, 6,0. Ja, jag tycker att Jesper, du är som Michael Jackson. Och du gör det ännu bättre, för du gör det på skridskor. Och så fick ni en halv poäng för att ni har utvecklat programmet sen sist. Det var bra. Tack för det, ispanelen. Och vill du att Jesper och Alexandra ska få visa upp även den tredje dansen som de har övat in, då ringer du 099 402 03. Smsar du Jesper till 72 400. Jesper och Alexandra! Och nu, hörni, så är det inte lång tid.